Disport-TV idag på Visätra. Har med två stycken midrange från Gateway. Gateway har 4, 5, 6 olika midrange-modeller. Men det här är i alla fall Evolution Demon, som är den absolut överstabilaste. Och Evolution Element, som jag tror är den understabilaste. Element är ganska snabb för att vara en midrange, snabbare än Rock, lite snabbare än Demon. Men jag ska visa hur de flyger. Element kan vi börja med. Jag la ut den i ganska mycket hyzervinkel som ni såg. Flög då ganska rakt hela vägen. Demon är otroligt överstabil. Ska försöka visa det genom att kasta så hårt jag kan och med en hyzervinkel. Och jag är helt säker på att den kommer fida en del ändå. Där. Så. Demon, absolut överstabilaste midrange jag någonsin kastat. Kommer inte flippa oavsett hur mycket vind det nu är. Tack för mig.